Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Wireless at Home. Och idag har vi radat upp en hel del repeatrar och sen har vi även radat upp Ronny bredvid mig som vi även har gjort tidigare. Idag ska vi alltså prata om de repeatermodeller som vi har med yttre antenn. Så berätta Ronny, vad är det vi har ställt upp här på bordet igen? Jo, här har vi en 3G-repeater då, en 2100T1 som den heter. Och sen så har vi även en GSM-repeater som heter 900T1. Och den här stora dongen här, eller lådan här, är ju en PS2200, också en 3G-repeater. Ja, det beror på lite hur täckningen är och sådär hos er där ute. Vissa upplever mer att det är sämre täckning uppe i norr, även söder och sen lite mer längre ut på landsbygden också. Då. Så oberoende på vilken täckning man har så kan det vara bra att repetera just med en booster då, så att säga, och förhoppningsvis kunna sprida ut den där ni har liksom bäst signal och kunna dela med er det. Så de täcker ju upp till 250 kvadratmeter. Ja, det är ganska bra. Mm. Och det bygger då på att man sätter en sån här repeater inomhus och sen så går man ut på utsidan med antennen. Är det exakt så för alla de här modellerna? Jajamensan, det är det. I och med att de alla de här har ju en extern antenn som ni sätter där uppe på antingen på nocken eller på taket då, så har ni ju, kan ni koppla in med en antennkabel som kopplas till någon av boosterna och sen så kan ni koppla in en sådan här antenn då, en extern antenn. Vill ni ha lite mer inomhusaktigt så har vi även den här lilla lampformade lampan som är rundstrålande då, som ni kan sätta upp i taket då, om ni har innertak så att säga, så kan den passa in liksom. Det låter ganska mycket, men den har ju en mutter här som man kan sätta upp den på någonting. Men den här går ju att använda inomhus också. Den går också att använda inomhus lika bra. Ja. Han är ju gjord både för att vara inomhus och utomhus. Då, så att han, skulle han sitta ute så klarar han ju alla väderförhållanden som vi har här i Sverige. Då. Mm. Så han klarar ju kyla och regn och rusk och sånt. Och här på baksidan så ser man att det finns ju två hål och det finns ju då också med ett sånt här maströrsfäste. Så att om man söker en kamrat till TV-antennen kanske... De här kan trivas på samma mast? De kan trivas på samma mast, men det som man kan ska vara lite försiktig med är att antennkabeln och koaxialkabeln eller antennkabeln inte får vara för nära varandra, för då kan det hända att den stör lite av TV-antennen. Där, okay. Så att det kan bli lite störningar. Lite störningar mellan. Så pratade du om, det här var GSM och det var 3G, var jag rätt där? Nej, det här är 3G-repeatern och det här är GSM-repeatern. Ah, okay. Så att de här två är ju 3G-repeatern. Okay. Vad är skillnaden mellan den och den där? Ja, egentligen är ingen skillnad. Men att det är lite storleksskillnad? Det är lite storleksskillnad, ja. Det är det. Den här är ju lite större då. Och till den här så kan man ju koppla in fler antenner då. Externa antenner, då kan ni ha upp till 3 stycken sådana. Mm. Och den där är då låst till en operatör va? GSM är låst till Telias nät. Ja, och 3G-varianten? Och 3G-varianten så har vi ju antingen en för Telenor 3 och sen så har vi även för Telia och Tele 2 då, som ligger på, de Telia och Tele 2 ligger på samma frekvensband. För den här så lanserade vi något som heter Shop and Swap precis innan nyår, och det betyder ju att för den här kan man då ställa om till alla operatörer egentligen. Man kan växla där. Det är en programmering i produkten och det är någonting som vi måste göra hos oss. Men vi lanserade något som heter Shop and Swap, och då kan man ju faktiskt skicka in repeatern och sen så byter vi operatör. Och det gäller ju idag och i framtiden för att inte behöva låsa upp sig och köra bara en operatör, eller hur? Precis, exakt. Mm. Ja, men det är ju så, han är ju programmerbar. Så att ni kan ju, är det så att ni har en operatör som ni känner att okej, nu kanske jag vill byta och ni har lite bindningstid kvar, du kan ju även tala om det sen till oss. Att ni kanske vill ändra från Telia till Tele 2 till exempel, eller 3. Och det gäller den då, inte de där? Inte de andra, nej, utan det är bara PS2200. Nu kommer du att snäppa till här för att jag öppnar den här i botten. Vad har vi här för någonting spännande i botten? Jo, här har vi ju antennutgångarna då, som sitter här nu. Jag vet inte om ni kan se det, men de sitter här små guldformade då, som man kan skruva. För det är ju så här, den här har ju inbyggda antenner så som den står och går här nu, men det är väl kanske främst den inre antennen som man
vill använda i den här, eller hur? Och så kompletterar man med en yttre antenn. Men det går ju också att skruva in flera inre antenner i den här. En sak som jag tycker är värt att nämna också, det är det att de här antennkontakterna, man kan ju då inte dra ut dem på, i botten och så ställa den där. Därför så följer det med också, tror vi levererar den med vinklad kontakt från början så att det ska gå att ställa den på ett bord. Men sen finns det också med ett rostfritt fäste för att kunna montera upp den här på väggen då, så att man har ett fäste i botten som är liksom som en konsol, så man även kan få ut antennkablarna neråt om man inte har något annat lämpligt ställe att ställa den på. Och hur ser de här rackarna ut på baksidan av? Jo, de ser ut så här. Ni har en antennutgång här uppe och sen så har ni även en antennutgång här nere också. Så att ni har ju två. En är för den här yttre antennen då. Och sen om det är så att ni behöver komplettera med ytterligare en extern antenn i hemmet så kan ni koppla in den till den nedre delen här också då. Ni kan ju även köpa förlängningskablar också från oss då. Då har vi ju från 10, 15 och 20 meter då. Okej, och det är de här då? Ja, precis. Mm. Vita och diskreta så att det är helt okej att spika upp dem där även i vardagsrummet utan att man stör sig för mycket på den. Hade det varit svart kabel hade det varit lite svårare att dölja, kan jag tänka mig. Just det. Och den här har också ett väggfäste då som man snäpper i på baksidan här. Och i grund och botten så repeterar ju den här i rummet, vad sa du, 250 kvadratmeter. Ja, det är mycket. Mm. Och sen har man möjlighet att komplettera med ytterligare en antenn. Precis. Det är väl bra om man har två våningar hemma eller ja, om det är tvåplansvilla eller om det är fler rum som ni behöver täcka upp, till exempel på ett kontor eller så. Så går det alldeles utmärkt. Självklart, ni får ju med allting i paketerna. Ni har ju väggfästen, ni har en inomhusenhet, ni har nätaggregat och sen så har ni även självklart väggfästen så ni kan sätta upp allting. Så allting medföljer. Du, det där med tillstånd förresten, just det var något nytt med tillstånden också. Ja, nytt för i år. Från och med den 1 januari i år så har PTS sagt att ni inte behöver skicka in tillstånd till dem, utan det räcker enbart till att skicka in till de operatörerna som ni använder. Mm. Det är strålande. Mm. Det gör att det blir lite lättare för... Det blir lite lättare att få igenom sin ansökan. Ja, precis. Jag tycker att det är strålande för att det finns många som har problem med dålig inomhustäckning och det är bra när det blir lätt att kunna åtgärda det och att faktiskt kunna uppleva den kvalitet som det ändå är att kunna stå inomhus och prata i telefonen och inte behöva gå ut på gräsmattan till exempel. Precis. Bra Ronny, tack för den här genomgången. Det var ju strålande. Ja, och tack för att ni lyssnade. Tack så mycket. Tack.